Varje gång jag liksom kommer i kontakt med en speciell person så blir jag så imponerad av hennes möjligheter att ljuga. Och hon ljuger om precis allting liksom. Hon tar det ända från tårna. Och då tänker jag så här, själv har jag så fruktansvärt dåligt minne, så ljuga, jag kommer aldrig ihåg. Och då tänkte jag så här, hur kommer hon ihåg alla sina lögner? Och då tänkte jag så här, hon måste ju ha någon form av arkiv. Vad har jag ljugit om liksom när det gäller Ylva? Eller tant Ylva, ja. Och då slår hon upp där, det har jag ljugit om det och det. Så måste hon ju ha ett helt arkiv om alla andra människor som hon har ljugit om. Liksom, hur kan de annars komma ihåg alla lögner? Så liksom, det ska jag nog kanske skicka till henne annars i födelsedagspresent när hon nu fyller år. För hon behöver ju verkligen ett arkiv alltså. Jag kommer att komma med massa roliga saker sen som hon har ljugit om, så ni får se sen. Det ska bli jättekul. Men jag tror hon har ett arkiv. Hur ska man annars komma ihåg alla lögner? Om vem man har ljugit? Om vad? Hon borde få ett pris alltså. Ja, eller hur Albin? Ja.